Kom nu gubben, nu är de här inne. Ja, det är Staffan. Men det är Staffan, du får inte störa dem. Oj. Gå nu. Gå, nej men jag filmar dig. Det blir ju inget. Och vilken entré! Bra, men du får applådera. Det här var jättefint. Då. Ja. Ja. Du frågar inte mig, du får ju fråga henne. Och här är Staffan, det är nummer ett. Att man, det är dirigenten. Tjena! Tjena! Jag tar lite fint, det är så stort händelse. Kul! Vad kul att ses. Kan vi ta en hand? Ja. Jag är inte. Han har köpt nya handskar precis. Ja, jag ser det.